Tjena tjena och välkomna till en ny testarsöndag. Nej, jag är inte här. Nej. Det är Bloons idag. Bloons to the battle. Och återigen så fuskar vi väl egentligen med testar. Ja, fast jag har faktiskt aldrig spelat detta på Steam. Det har du inte nu. Nej, jag har bara spelat det på mobil. Nu har jag inte spelat detta på ett tag så jag har ingen koll på vad jag ska göra här. Jag kanske har en förlust. Jag tror inte ni ser det, men jag har en förlust och det är inte mitt fel. Jag har 40 förluster och 65 vinster, så jag har i alla fall bra statistik. Det är max fel att jag förlorar. Sådär, nu är jag klar. Så att det här, ska se hur det här blir. Okej. Okay. Det här har vi spelat innan bara. Varför har jag ingen musik? Well. Nej, okej, okay, skitsamma. Okej, okay, jävlar, det börjar igen. Jävlar. Det här spelet vet ni alla vad det är för något. Ja, om någon inte vet vad Blooms är, spela det. Det är gratis. Det är på gratis. Eller inte på telefon. Men i telefon på, är det gratis. Ja, Battles, ja. Men inte vanliga Blooms. Nej, exakt. Men det är, du kan spela på dator. Det är exakt. Om du spelar på en hemsida. Och det här har jag spelat. Steam. Det här har man ju spelat några gånger om man säger så. Ja. Nu har jag kanske lite högt ljud här. Jag sänker lite. Nej, det hörs inte för mig. Jag har bara det poppande ljudet. Nu behöver du inte höra någonting. Jag är jätterolig på detta spelet. Detta är min första match. Eller ja, jag har spelat innan, men detta är min första match nu. Kan jag få sätta den där, eller? Där fick jag sätta den. Nu kör vi lite konstigt. Oj, det här går inte jättebra för mig här nu. Nej, det går inte jättebra för mig heller. Jag försökte tjäna pengar, men sen bestämde någon sig för att skicka mot rosa blonger på mig. Så här kommer blåa till dig. Mm-hmm. Inte för att blåa jag så mycket, men ja, jag vill tjäna mer pengar. Just det, och så det som är ballongerna skickar det som är pengar tjänar. Ja, och den övre raden är mest effektiv för att tjäna pengar. Nu känner jag att ingen av oss är direkt bra. Nej, det är för att jag inte kan uppgradera min ninja mer än vad den är. Och min ninja är liksom det bästa som finns. Därför vill jag kunna uppgradera den mer, men det kan jag inte. Vilket är väldigt störigt. Och du har lilla subben du, ja. Den fick jag faktiskt på sån här... Ja, jag fick dammsugan på det. Subben som är så bra. Jag älskar subben. Det är den bästa. Jag tror inte jag brukar använda den. Exakt, det var svinig. Och nu kommer här ballong. Jag vet, det här går ganska bra för mig, känner jag. Nej, det gör det inte alls. Det gör det visst. Kommer jag vinna här nu? Nej, det kommer inte. Vinner jag här nu? Jag sa inte så mycket liv jag hade. Vilken underbar start vi fick på den här matchen. Rematch. Vänta. Nej, jag trycker back för jag måste uppgradera saker här. Jag kan inte köra med allt. Med fem gubbar. Det går inte så jättebra. Vi är tillbaka nästa match. Ja. Då var vi tillbaka här på, vi ska köra Battle River den här gången. Ja. Och jag har ingen aning vad ska, det gick ju ganska bra för mig med de här förra gången. Ja, men jag kör en jättedålig strategi här. Nej, jag borde inte köra den strategi, okej, jag bara gör sånt där. Vad ska jag göra? Jag tar den. Yes! Okej, nej. Ingenting gick bra. Nej, du fick absolut inte båt. Nej, det fick jag inte. Nej. Nej. Okej, okay, here we go. Vi kör väl en sån här då. Kolla jag. En båt bara magically appeared. Wow. Även om jag inte fick den. Hax. Det finns sån man här. Man kan skriva chatten. Saker. Ja, här. Så här. Hur? Ja. Och vad länge de var där. Det är typ större på något sätt. Energi. Nej, kommer jag inte klara sig nu. Återigen kommer jag få en dålig start. Yes. Vi får reda sig ut sån här. Yes. Jag får dig att köpa saker som egentligen är väldigt onödiga. Yes, min plan lyckas. Kolla på det här. Jesus Christ.
Yes! Ah! Yes. Nej, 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 det här går ju så... Åh, herregud. Ah, jag kommer så grovt förlora. Ah! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej, alltså det här är ju... Boostar den här på, va? Jag vet inte vad jag tryckte på, jag tryckte på den här. Sådär. Båten är så bra. Det, typ, jag gillar Engineer också, som du har där. Mm. Den lilla gubben där. Som sagt, alltså jag antar att jag utgår från att alla har typ spelat detta spel. Om inte, ja, så är det fel på er. Om ni inte har gjort det, pausa videon och spela spelet. Exakt. Men kom tillbaka till videon igen. Ja, ja, ni. Du menar att, du menar att de pausar och sen går de? Ja. Ja, okej. Okay. Precis, ja. Åh nej, du har den. Ja, men jag kan ju packa hem. Packa hem? Det var första gången jag hade hört det. Jag kommer ju så grovt förlora detta. Nej. Se det från den ljusa sidan. Du kanske inte förlorar direkt. Nej. Det är lite kaxig, men nej. Inte alls. Nu behöver jag lite pengar till, sen är du i stort sett körd. Ja. Eller sådär. Nu är det du lite körd, Max. Det är det, alltså. Det är du faktiskt. Nu kommer du med rosa ballong här, vad tycker jag om det? Ja. Vad tycker du om det, Max? Jag tycker inte om bra så bra. Okej. Men det är faktiskt inte för att skicka någon på det, utan det är för att jag vill köra med pengar. Jaha. Att det är typ bra så långt är bäst på. Så. Som ni märker har jag ingen taktik i detta. Jag har en taktik, men det funkar inte när man har 5 ton att välja mellan. Nej. I början. Här kommer saker. Yes. Här kommer lite saker. Jag tror jag kommer definitivt klara. Fuck! Du kommer inte vinna, Max. Nej. Mm. Oj, jävla röda ballonger. Vad är det som kommer nu då? Här kommer sådana här saker. Du kommer ändå inte klara. Jag måste göra någonting. Yes! Det här går bra för mig. Vet du vad jag tycker? Nej. Jag tycker att sätta en båt. Nej, tycker jag. Och så tycker jag att vi uppgraderar den här båten lite. Det här kommer inte gå. Och så tycker jag att du slutar skicka keramikballonger. Nej, tycker jag. För att det är de enda ballonger jag har lite problem med. Sådär. Och nu skickar vi mer rosa ballonger. Oj, där råkar jag kanske slå till min mycket. Ja, jag hörde. Ja, jag skulle klia mig på ryggen. Vad gör du? Jag hör dig. Kommer inte du få slut på typ energy snart? Nej. Men vi tar det. Sen. Vadå? Wow, varför klarar jag inte detta? Du gråter. Har du problem med lite rosa ballonger, Max? Nej. Det ser du inte. Det ser du inte att jag har. Men nu kommer ännu mer här. Vad är det som kommer nu, Max? Mm-hmm. Ingenting? Nej. Jaha, du skickar sig på lina. Nej. Det tar ett tag för att den ska komma. Då kanske jag kan bli oss där. Nej, det där var tråkigt. Tråkigt. Fuck! Jag tycker inte det var så tråkigt. Du tyckte inte det? Du, vill du ha en liten kompis? Nej! Jag kan ge dig en liten kompis om du vill ha en liten kompis. En liten kompis. Jag kommer förlora det här.
du kanske faktiskt klarar den. Den här hösten kommer antagligen ha större problem med de små zeppelinerna. Ja. Kan han ha skjalt? Nu... Ja, nu kommer... Åh, fan! Du tar in på mina saker. Kan han ha skjalt? Kan han ha skjalt? Nej, det har jag inte. Nej. Jag boostar inte ens den. Nej. Och där har jag förlorat. Där har vi andra matchen. Färdig. Herregud. Jag vann med alla de dåliga sakerna. Tyst, vi ses snart. Ja. Det var det sista matchen för denna testasunder video. Och nu har tydligen Johan bestämt redan vad jag ska ha. Ja, och detta är en lite speciell match. Tre random towers, double staring cash and double ink. Åh, jävlar. Nu har jag inte... Vänta, var kommer ballongerna? Och så... Ja, det får du väl se. Jag har ingen aning vad detta är för... Och jag använder aldrig den här ens. Nej. Men alltså, jag gillar att få båda två samma tum. Ja, jo, det, då är det samma chans. Är alla samma uppgradering också? Ja, du kan maxa alla. Ja. Nu tror jag köpte fel väg här. Fuck. Det tror jag. Det tror jag faktiskt också. Ja, jag vet seriöst inte vilken det där är. Nej. Det vet jag inte. Nej. Vill du ha lite gröna ballonger? Nej, tycker jag inte. Problemet är att jag också får gröna ballonger om jag skickar. För att skickar man någonting så kommer det på en själv också. Va? Gör du? Ja. Så om du skickar någonting måste du vara beredd på att du själv också ska kunna ta det. Mm. Eller vänta, tog jag bort en regel? Jag märker inget. Ja, okej, okay, jag tog bort en regel. Jag borde inte ha tagit bort en regel. Nej, så jag tog bort en regel för att kunna sätta så att det blev random powers. Ja, vad man tror inte ta bort det då? Ja, man kunde ha max ha tre regler. Man kunde max ha tre regler här. Men nu tar jag liv här. Var fan åker ballongerna ut? Jag vet inte. Jag vet att jag köpte det. Men lite gula ballong här. Nu går jag till Rosenborg. Ja, det är fan. Ja, men jag är ju död här. Det kommer typ Johans mus click simulator. Typ. Alltså jag kommer ju dö här. Se lite den här fucking skiten. Alltså detta är inte så meningen att döda dig, Max. Nej, exakt. Jag har redan problem. Det är bara för att jag ska kunna... Åh! Holy shit! Okej, det där kommer bli ett problem. Vänta. Hur fan? Okej, sådär. Man har på med sin klicka. Åh, nej! Max? Yes! Nej! Jag förlorar bara på grund av att jag glömde kam. Okej, ja, betyg på detta. Jag tycker så att detta spelet är svinkul fortfarande. Ja, inte nu, för eftersom att jag inte hörde någonting. Nej, visserligen. Du får spela upp det lite när vi var tråkigt. Tumme upp om ni gillade dagens testa söndag. Och även tumme upp om ni vill se Bloons på kanalen. Jag hade lätt kunnat tänka mig att lägga ut det här på kanalen. Ja. För jag tycker det här är kul. Och det är välinspelat, det är lätt att spela in även också. Vad ska vi ha betyg? 9,5? Nej, inte 9,5. Jag är nog då en 9. 9, vi säger 9. Och så ses vi i nästa testarsöndag. Ja. Så imorgon är det Lucky Island som vanligt på måndag. Mm. Så ha det bra, så ses vi i Lucky imorgon. Hej då! Hej då!